Hej allihopa! Hjärtligt, hjärtligt välkomna till KTH idag. Jätteroligt med så många som är här. Idag så har vi en föreläsning med det jättespännande temat digitalisering i en fysisk värld. Hur påverkas vi? Och det är ett område som verkligen påverkar alla utav oss i vardagen och överallt. Och den som ska berätta om det för oss är Martin Törngren, professor i inbyggda system på KTH sedan år 2002. Jobbar på avdelningen för mekatronik, aktiv i många projekt både inom EU tillsammans med svensk industri och nu senast så kommer han direkt från en gästforskarvistelse från Berkeley i USA. Det ska bli jättespännande. Så att vi kommer att få höra hans presentation och sen på slutet så blir det öppet för frågor. Så då kan ni gärna fundera under tiden nu ifall ni hittar några spännande frågor och ställa till honom efteråt. Så, varsågod. Okej. Mina damer och herrar, hjärtligt välkomna till KTH. Jag inser att jag har valt ett aktuellt tema och ett ganska brett tema. Och jag brottades lite grann med hur jag skulle presentera det här på 45 minuter på svenska. Normalt sett presenterar jag på engelska. När vi pratar om digitalisering så är det väldigt många olika begrepp och termer som förekommer. Politikerna pratar om digitalisering. Det finns en gammal punksång från 80-talet som heter Digital panik, som en del av er kanske kommer ihåg. Sakernas internet pratas om. Vi kopplar upp saker och ting. Allting från elmätare till bilar, inte bara våra telefoner. Den mer allmänna termen i det här området pratar vi om cyberfysiska system. Datorsystem och fysiska system som integreras. Och allt det här blir speciellt spännande tillsammans med artificiell intelligens och varianter av artificiell intelligens. Och automationen ökar. Det här, en av de saker som är intressanta är att de här fenomenen förekommer i alla branscher. Vi pratar om smarta hem, smart energi, smarta fordon. Det är branschövergripande. Och i det sammanhanget kommer vi också in på att vi människor förstås samverkar med de här systemen som blir i ökande grad smarta. I det sammanhanget så har vi också behov av att fundera över två olika säkerhetsbegrepp. Det vi kallar för IT eller cybersäkerhet. Vem äger våra data? Vilken storebror kontrollerar oss? Och vår personsäkerhet. Och jag kommer återkomma till de här begreppen. Det finns en mängd alla kopplade tekniska begrepp. För att hantera, och bara för att säga någonting av det här. I framtiden så kommer vi inte bara ha en mobiltelefon i fickan utan vi kommer med sannolikhet att ha en assistent. En AI-assistent. Vi kan prata om en utökad intelligens. Vi kommer förmodligen att ha någon form av utökad verklighet. Glasögon eller på annat sätt som hjälper oss att se, få mer information än det vi har, det vi kan så att säga projicera själva. Vi har alla idag digitala kopior. Det finns många företag som har information om oss och i verkstadsindustrin så är digitala kopior ett hett ord. Och precis om vi tittar på IT-industrin idag. Amazon och Google och de andra jättarna, de uppgraderar sina system flera gånger varje dag. Och imorgon kommer det sannolikt att ske även för de fysiska systemen. Ja, för att kunna hantera det här då, så har jag tänkt att försöka de här 45 minuterna ta en liten resa genom det digitala cyberfysiska landskapet. Och jag har tänkt att vi ska börja med och titta på några scenarios. Titta bak i tiden, titta på nutiden och försöka titta lite grann in i framtiden. Och titta in i framtiden är ju knepigt. Men för att så att säga nyansera den debatten kan vi titta på vad är det för förmågor som de här typerna av system ger oss. Det kan underlätta, det kan göra det lättare att resonera om vart vi kan
vilken väg vi kommer att gå. Sen tänkte jag ägna lite tid åt att diskutera hur uppkommer de här förmågorna. För att landa i någonting mer konkret, eftersom jag jobbar med självkörande fordon, så kommer vi att ta så att säga djupdykning i det området. Och det är ju inte bara ett väldigt hett och väldigt spännande område, det är också väldigt representativt för många andra områden. Det som händer här kommer att hända för industrirobotar, i den smarta sjukvården och så vidare. Och sen avslutningsvis kommer vi resonera om att generalisera hur det här kan påverka flera branscher och inte minst vilka trender och risker som finns. Så det jag hoppas att ni får med er här är då till exempel något av de här förmågorna att fundera på framtiden. Att kanske engagera er i debatten. Autonoma fordon som ett konkret exempel. Och sen att fundera på de riskerna som medföljer det här teknikskiftet. Okej, så nu börjar vi den lilla resan. Och första stoppet blir på centralstation i Stockholm år 2008. Och det här är en bild, men det är kanske lite svårt att se. Men om man tittar noga här så kan man se att det är människor 2008. Man ser inga smarta telefoner. De sitter och läser tidningar och böcker, grejer av papper. Det är en person här som ringer i telefonen, tror jag. Mobiltelefoner, smarta telefoner slog igenom några år senare, runt 2010. Så här var alltså före 2010. Och tittar vi då in i nutid så vet vi att mobiltelefonen är allmänt förekommande på jobbet. Den är förekommande på konserter. Och vi vet också att vi använder den som en telefon, som en kamera, som en partner. Vi chattar, vi googlar. Faktum är att telefonin inte längre är den primära tjänsten. Och det kanske mest intressanta som en digital tingest är att mobiltelefonen blir en så kallad digital plattform. Ni känner till det här med appar. Oavsett om vi har en Apple eller en Android eller en annan telefon kan vi ladda ner appar. Det finns en affärsmarknad för att utveckla programvara som man kan ladda ner och köra på de här plattformarna. Dessutom innehåller telefonerna sensorer. De kan mäta acceleration till exempel. Och dessutom talar de om för telekomoperatörerna var vi är nästan hela tiden. Så en baksida av det här är att telekomoperatörerna vet var vi är. Google, Baidu och andra där vi googlar, de vet vad vi tycker om. De här företagen vet mer och mer om oss. Okej, vad har mer förändrats från 2008 eller några år bakåt? Hur sökte vi information? Det fanns ett kul begrepp. Jag tyckte det var kul. På engelska, old man's googling. Gammelmans googling. Om man ställde en fråga till en person för 15 år sedan. Hur letade den personen efter informationen? Personen kanske gick till biblioteket. Eller frågade en vän. Och vad gör de ungdomarna idag? De googlar. Man googlar allting. På ett helt självklart sätt. Ett sätt som vi inte är vana vid. Vi som är något äldre. Det som också har hänt är de uppkopplade inbyggda systemen. Och med inbyggda system menar jag alla datorsystem som vi inte ser. De som sitter i mikrovågsugn, i spisen, i elmätare. I hela infrastrukturen finns det en oändlig massa datorer som styr och mäter. Elmätare är ett bra exempel där Sverige var tidigt ute. Det var ett lagkrav, tror jag till och med. Och det innebär ju då att man slipper gå ner och mäta av sin elmätare. Den mäts automatiskt. Den kan läsas av periodiskt. Elmätaren kan uppgraderas och man kan samla information. Ett annat exempel där det har hänt väldigt mycket är olika typer av maskiner
så som bilar. Vi ska ta en titt in i en bil och det är något abstrakt bild här. Men jag är säker på att ni kommer att hänga med. Här har vi en gammal bil. Här har vi en ny bil. Och vi tittar på en bil från äldre än 1975. Så det här är en abstrakt representation av den. Och det visar de olika komponenterna. Till exempel att vi har en motor. En motor som är kopplad till en koppling. En koppling som är kopplad till en transmission och så vidare. Seriell koppling i en bil. Mekaniska kopplingar. Inga datorer. Och ni som meckar med bilar känner igen er för att det här är symmetriskt. Det var enkelt att felsöka och förstå en bil. I en modern bil så har alla komponenter, inte bara mekanik utan också en dator. Motorn har en dator, bromsarna har en dator, stötdämparna har en dator och så vidare. Och det innebär att vi inte bara har de här fysiska kopplingarna utan vi har också programmerbara kopplingar. Ett exempel på det är att normalt sett när vi styr så tänker vi att vi styr bilen och så rör sig hjulen. Det kan Annika berätta hur det går till. Men i en modern bil så styr vi inte bara via hjulen utan en modern bil har också ett fordonsstabiliseringssystem. Som om bilen är på väg att sladda går in och automatiskt bromsar ett individuellt hjul för att försöka häva sladden. Vi märker oftast inte ens att det är aktiverat. Så det här illustrerar egentligen bara möjligheterna. Minskad bränsleförbrukning, högre, bättre bromsförmåga och så vidare. Och också en ökad komplexitet. Just det. Och så fortsätter vi på det här spåret. Då. Ett annat sätt att titta på det som har förändrats är att titta på vilka företag som finns och hur de har förändrats. I USA gillar de ranking och där har de Fortune 500-listan. Det är de så att säga rikaste företagen i världen. Och tittar man på den listan så har takten med den att företag kommer in och försvinner har ökat. Och enligt en undersökning som har gjorts så har många företagen försvunnit på grund av digitaliseringsvågen. De har inte hängt med när marknaden har ändrats. Ni minns alla hur det gick för Nokia. De var absolut dominerande på mobiltelefonimarknaden. De finns fortfarande kvar. Det finns andra exempel. Till exempel i kamerabranschen. Polaroid och Kodak är två företag som inte finns kvar. Och det intressanta här är att det här är en kille. Ni kommer att få bilderna sen och ni kan googla på det här. Den här killen, han jobbade på Kodak. Och det ni ser där är en av de första prototyperna till en digitalkamera. Vilka utvecklade den? Kodak. Men de lyckades inte fullt ut förstå möjligheterna med tekniken. Och för inte så länge sedan gick de i konkurs. En annan bild av det hela är att titta på IT-företagen eller internetföretagen. Och då ser man någonting väldigt intressant. Dels så ser man att företagen är bara amerikanska och kinesiska, blåa och röda. Dels så är många av dem väldigt nya. Ni känner till, tror jag, historien om Facebook, om Google. De har inte funnits länge och vi pratar nu om företag som är rankade bland de största i världen. Inte bara de största i världen, de har ett marknadsvärde som rör sig om uppåt 1000 ska vi se vad står det här då. 1000 miljarder dollar. Det är så mycket pengar så att det är svårt att förstå. Men vi ser också att siffrorna ökar väldigt kraftigt över åren här. En till reflektion som är intressant här är att det finns så nära kopplingar, både kopplingar och kamp mellan USA och Kina. Om vi tittar på Google till exempel, vad har vi i Kina? Jo, vi har Baidu. Kineserna googlar på, de säger Baidu Yixia, säger de. Nu, det betyder googla på kinesiska.
Och i Europa, förlåt, i USA så har vi någonstans här Uber. Och vad har vi Uber? Där har vi Uber. Och precis under Uber så har vi Didi. Didi är motsvarigheten i Kina. Amazon har en motsvarighet i Kina som heter, det måste väl vara Xiaomi det. Ja, okej. Okay. Just det. Så att då har vi tittat lite grann i backspegeln. Vi har tittat lite grann på utvecklingen. Låt oss då ta ett första titt framåt och med lite vinkling på transportsystem. Man kan titta så mycket, på så mycket i framtiden. Men låt oss då utgå från till exempel en framtida självkörande fordon. Det här är en konceptbil som Volkswagen har tagit fram. En modern taxibil, den kör själv. Om vi tittar på en stad idag, om vi går in och tittar, så ser vi många bilar på gatorna, men ännu mer bilar som är parkerade. Bilarna står stilla mer än 90% av tiden. De tar en väldig massa utrymme i en stad. Och då ligger det nära till hands att tänka sig ett framtidsscenario med autonoma bilar där vi inte längre behöver parkera bilarna i staden. Vi åker dit vi ska, bilen åker utanför staden. Vi frigör områden i staden. Vi frigör alla parkeringsplatser, parkeringshus blir tillgängliga för invånarna. Med hjälp av digitalisering kan vi optimera transporterna. Vi kan ha miljövänliga tåg och sista sträckan kan vi åka med någon sån här shuttle till exempel. Och på liknande sätt kan vi tänka oss att vi optimerar energisystemen med miljövänliga källor. Just det. Och för att avrunda det hela så tänkte jag hoppa till en liten film. Vi ser. Det här är en framtidsscenario som ännu inte är implementerat. Så det är inte inspelat på riktigt. Ja, så här skulle det kunna se ut. Och det här kan ju tänkas, kan ju tyckas vara lite knäppt så att säga. Och det är klart att det var lite tillspetsat. Men med den digitala tekniken så skulle man faktiskt kunna åstadkomma det här. Och då kan man fråga sig, och även den smarta staden som vi tittade på. Hur är det då möjligt? Vad är det för teknik? Vad är det för förmågor, rättare sagt, som vi använder? Så nu har vi tagit oss från scenarios och vi kommer att hoppa in på att försöka beskriva de här förmågorna. Många av dem är egentligen ganska självklara och vi kommer återkomma till dem i lite olika skepnader. Men i första hand, en bit handlar helt enkelt om vi ska ha ett autonomt system som ska kunna göra någonting av det vi såg, så måste du förstås förstå vad som händer i omgivningen. Och du måste också förstå hur du själv beter sig, hur du mår. Du måste också förstå inte bara vad omgivningen gör utan vad intentionerna, om du har en autonom bil, vad vill den här fotgängaren göra som står där? Ska han eller hon gå? Sen kan vi förstås med datorer lagra och bearbeta och anrika informationen. Vi kan använda informationen för att planera, ta beslut. Och inte bara ta beslut utan även till och med skapa fysiska saker med till exempel så kallad 3D-skrivare. Så vi kan skapa och generera både artificiella och fysiska saker. Sen kan de här systemen då samverka på olika sätt. Kommunicera med andra datorer, andra bilar, datorsystem som kommunicerar. Men också kommunicera med människor där man kan använda
visualisering, utökad verklighet för att förstärka kommunikationen. Till exempel om vi tänker oss en människa som ska serva en maskin som har på sig ett par glasögon, så kan man inte bara se maskinen, man kan också se var maskinen vibrerar som mest, var den är som varmast och var den är försliten. Vi kan också då påverka, styra motorer till exempel i de här systemen. Och då finns det ett par saker som är intressanta. En sån är att allt det här kan ske i olika perspektiv. Det kan ske i en liten komponent för en motor. Det kan ske i en hel bil. Det kan ske i en korsning. Det kan ske i en hel stad. Det kan ske på kortsiktig tid, på långsiktig tid. Större eller mindre skala. Och kombinerar man alla de här möjligheterna, vilket vi ju redan gör i viss mån idag i många system, så får det möjligheter. Och sen sker hela tiden framsteg då inom artificiell intelligens, inom beräkningskapacitet, nya sensorer, nya material och så vidare. Vilket gör att möjligheterna till innovation är enorma. Och vi kommer att titta mer på det. Men nu vill jag göra det som vi gör på KTH, nämligen aktivera publiken. Så nu kommer en liten fråga till er, en så kallad peer-to-peer-fråga. Och vi ska nu hoppa ner i tekniken och reflektera lite grann. Hur blir de här sakerna möjliga? Och första frågan lyder så här. Förmodligen har ni en modern telefon i fickan, med stor sannolikhet. Och då är frågan helt enkelt, hur många transistorer har du i din ficka och hur snabbt tickar de? För det gör de. Och en transistor är då så att säga, den minsta logiska kretsen som finns i en dator. Vi kan likna den vid en switch. Den kan representera en nolla eller en etta. Och för att underlätta lite grann så har jag tre alternativ. Och ni får nu 2 sekunder att fundera och välja alternativ. Och sen om ni vill välja alternativ 1 så räcker ni upp höger hand. Väljer ni alternativ 2 så räcker ni upp vänster hand. Och om ni är all in så räcker ni upp båda händerna. Nu ska vi se. Hur många högerhänder har jag här? Ser jag några högerhänder? Jag ser en där. 2. Tack, alla högerhänder. Får jag några vänsterhänder? Ja, ett antal vänsterhänder här. Tack så mycket. Och är det några som väljer alternativ 3, båda händerna? Och det var ju en dominans. Och det betyder att ni ligger väldigt bra till. Därför att det är nämligen remarkabelt. Vi går omkring med hundratusentals eller kanske till och med miljoner transistorer i fickorna. Och de tickar miljarder gånger per sekund. Det är ju helt ofattbart egentligen. Det blir ännu mer ofattbart om man tänker det att till exempel i en modern bil så sitter det 100 stycken små datorer. Alla kanske inte har lika många transistorer och tickar lika snabbt. Men det är 100 små datorer som tickar och som tillsammans tar hand om din bil och ser till att den bromsar när den ska till exempel. Och en jämförelse kan vara intressant här. Så vi har smarttelefonen då som är en väldigt avancerad komponent. Och det är fortfarande märkligt att vi kan ta upp den här och vi kan ringa en kompis på andra sidan Atlanten och det låter som att de befinner sig i rummet bredvid. Vi märker inte av någon fördröjning. Det är en stort framsteg. Och vi har då den här mängden av transistorer och de tickar miljarder gånger per sekund. Sen är det intressant att titta på den här. Det här är den dator som NASA använde för att flyga den första månraketen. Apollo-raketen som flög till Mars.
Hur tror ni att den förhåller sig till en modern mobiltelefon? Det borde ju ha varit en fråga på det också. Det enkla svaret är att den hade en kapacitet som ungefär var 10 000 gånger lägre. Men det räckte för att ta oss till månen. Den kostade lite mer pengar också än vad en mobiltelefon gör. Och den här utvecklingen har ju då ligger till grunden för mycket av det vi ser inom datorsystem. Och en annan aspekt som är kanske svår att beskriva, men jag ska försöka, det är då att man med hjälp av analog elektronik och transistorer har skapat det man kallar för abstraktionsnivåer. Så här nere så har vi elektroniska komponenter som håller på att skicka strömmar hit och dit. Och vi kan resonera om strömmar och resistans och impedans. Allting sånt som elektriker gillar eller kan. Det intressanta är att man har lyckats åstadkomma en abstraktion när man kommer upp hit. Då behöver man inte längre prata om resistanser. Man behöver inte prata om strömmar, utan man pratar om ettor och nollor. Man pratar om boolsk algebra, tillståndsmaskiner, logik. Och med hjälp av den logiken så kan man bygga processorer som har en arkitektur med instruktioner. Ovanpå de instruktionerna kan man bygga successiva abstraktioner. Ni kan jämföra, till exempel, vi pratade om apparna. Apparna är ett exempel. Vi har en sån här plattform, vi kan lägga nya program ovanpå dem. Ovanpå dem kan vi skapa nya tjänster. Det är oerhört kraftfullt. Det finns utmaningar med det här också. Man fick betala ett pris här när man gjorde abstraktionerna. Man fick pruta bort den fysiska världen. Man kan resonera logiskt, men man kan inte prata om energi och inte om tid på samma sätt. Och det innebär då vissa problem, eftersom energi och tid är viktiga i de här systemen. Och det är någonting som man forskar på. Men som sagt, programvara och elektronik innebär då att vi kan bygga de här digitala plattformarna och tjänster. Och med hjälp av dem då så kan vi bygga olika typer av datorsystem. Och ni kanske inte tänker på allt det här som datorsystem. Men telekommunikation, ja, det är helt enkelt dator, en typ av datorsystem tillsammans med en typ av eller flera typer av kommunikationssystem. Vi har våra smarta telefoner och paddor, eller vad vi nu kallar dem för. Det är också en annan typ av datorsystem. Vi har internet med dess kommunikation. Och vi har datacenters. När vi googlar, till exempel, affärerna, vi köper någonting hos ICA på nätet eller Amazon. Då använder vi de här molndatorerna, cloud-datorerna. Det är en annan typ av datorer. Och sen har vi då dessutom de smarta sakerna, de inbyggda systemen. Och det som är intressant nu är att de här olika typerna av datorerna i allt utökad utsträckning kopplas ihop. Och mycket känner ni redan till. Ni vet att våra telefoner, ja, de använder ju telekommunikation, de använder trådlös kommunikation, de använder internet och vi googlar. Så att de här tre, tror jag ni känner till, de är redan ihopkopplade i stor utsträckning. Det ni kanske inte vet på samma sätt är en modern lastbil, den är också uppkopplad via telekommunikation. Om man skulle köpa en Scania lastbil så är den sedan ganska många år tillbaka uppkopplad. Och det ger en möjlighet för åkerierna att veta hur lastbilen mår, när är det dags för service, vad är lastbilen och så vidare. Just det. Och återigen så den här integrationen av de olika systemen ger oanade möjligheter och sen kommer automation och artificiell intelligens ovanpå det här. Och en sak man kan ta med sig hem, jag vet inte om ni vill ta med er hem, men det är tyvärr så att säga oundvikligt. Vi kopplar ihop de här. Ett sätt att se världen är naturligtvis som en fantastisk planet, men den innehåller ett gigantiskt distribuerat datorsystem som består av de här typerna av datorsystem.
Ja, då tror jag att jag har kommit igenom punkten hur uppkommer dessa förmågor, och då ska vi ta oss lite mer in på självkörande fordon. Så låt oss göra det. Jag tänkte, det pratas ju mycket om självkörande fordon, och det är ett väldigt intressant område som man kan prata om i många timmar eller dagar eller veckor. Men jag tror många av er har hört talas om de här nivåerna som man pratar om. De är standardiserade idag. De är också ganska kontroversiella, men en väldigt förenklad beskrivning av dem är att om vi tänker oss en nivå 1 här, då kan vi till exempel tänka oss en bil, en modern bil som har en cruise control eller en adaptiv cruise control. Vi behöver inte sitta och gasa, men vi måste hålla i ratten ändå. Och det ser vi illustrerat här. En dimension är automatiserad. Om vi köper en Tesla idag, så har den en så kallad highway pilot eller någonting liknande. Den kommer inte bara att kunna hålla farten och hålla avstånd till bilar, utan också försöka hålla oss kvar i vårt spår på vägen. Men det är fortfarande vi som är ansvariga. Det är nivå 2. Nivå 3 så kommer bilen dessutom att kunna göra manövrar, byta filer och i princip ta oss från punkt A till B. Men det är fortfarande vi som är ansvariga. Och det är ett problem, för man vet från flyg och andra branscher att det inte är lätt att vara människa och hoppa in och ta över när någonting går fel. Nivå 4 så ska en bil under vissa avgränsade, väldefinierade situationer, till exempel en motorväg eller en parkering, kunna köra själv och vi ska kunna slappna av. Om någonting går fel ska bilen ta hand om det. Nivå 5 är så att säga det ultimata extrema. Vi är enbart passagerare. Okej, det här var mer som en bakgrund. Det går att diskutera de här. Men låt oss hoppa vidare och titta på vad behöver en autonom bil göra? Hur svårt kan det vara egentligen? För det första så måste bilen förstås observera vad pågår i omgivningen. Den måste veta var den är med hjälp av observation, med hjälp av en karta. Och med hjälp av observation så behöver den också förstå också vad det är för typer av saker. Bilar, cyklister, plastpåsar. Kanske finns ett barn som gömmer sig bakom en bil där. Vi behöver förstå det där. När vi vet det så kan vi planera och sen kör vi. Okej? Hur svårt kan det vara? Just det. Och för att illustrera hur svårt det kan vara tänkte jag först visa en liten film här. Vi har ett litet sidoprojekt där vi bygger en jongleringsrobot. Och så här kan det se ut. Ja, och nu måste man förklara då. Ni märkte att de var väldigt glada här. Och det finns en förklaring till det. De här teknologerna var modiga. De hade väldigt liten budget. Väldigt begränsad budget. De fick ta gamla motorer, gamla sensorer. Och när de skulle demonstrera så brann en motor upp. Det var bara 4 motorer kvar. Men den klarade att jonglera ändå. Så de var glada. Det intressanta här är att mycket av det som en självkörande bil gör måste det här göra också. Den måste observera. Det finns ett kamerasystem i taket som observerar var bollen är. Och sen måste den veta var armen är. Den måste beräkna hur armen ska röra sig och ta emot bollen. Lite grann som en självkörande bil gör. Så att det här är inte bara kul, utan det finns också många kopplingar till forskningen. Och faktum är att vi har ett samarbete med Cirkushögskolan som ska hjälpa oss att göra det här lite vackrare också kanske. Okej, så det där gav en indikation om att det kanske inte är helt enkelt. Och varför är det då svårt?
Ja, dagens robotar, de flesta robotar, de ser ut så här. De är instängda, de står på ett fabriksgolv, de är tunga, klumpiga och de är nyttiga. Men de är instängda för att inte skada människor. Det vi gör nu är att vi släpper ut den här tekniken på gatorna. Vi måste kunna hantera inte bara högertrafik utan även vänstertrafik, en komplicerad miljö. Vägarbeten till exempel. Väldigt komplex miljö. Vi återkommer till den här komplexa miljön alldeles strax. Så för att hantera den här komplexa miljön så finns ett gammalt citat från Nobelpristagaren Herbert Simon. Han sa att miljön och uppgifterna är det som formar våra system. Både konstgjorda och naturliga system. Så att det blir ju naturligt. Om vi har en väldigt komplexa uppgifter och miljö, då blir det väldigt komplexa system. Vi behöver en stor mängd med sensorer, radar, kameror, lasers och så vidare. Vi behöver behandla dem, få ihop den här informationen. Vi behöver hantera högupplösta kartor. Vi behöver planera en massa algoritmer. Och allt det här behöver kunna exekveras. Det kräver då väldigt komplexa datorplattformar. Så att komplexiteten i omgivningen leder vidare till en komplexitet i hela systemet. En del av den här komplexiteten, jag har varit inne på det, det har att göra med är att förstå risk och att förstå vad andra människor och saker vill göra. Tyvärr är det så att de första bilarna, självkörande bilarna som gavs ut på vägen, då tänkte man att ja, nu ska de ska köra lagligt. Och det visade sig vara väldigt problematiskt. Google-bilar blev stoppade av polisen för att de körde för lagligt. Kan ni tänka er, en bil som kör lagligt, det är jätteirriterande. Den stannar, en heldragen linje, det är tomt. Varför kör den inte? Och vi kommer att se ett exempel här. Det är ett exempel ifrån Silicon Valley. Och det är då en privatperson som har filmat en Google Waymo-bil som försöker köra in på en motorväg och göra en merge, komma in i trafiken. Vi ser om den snurrar. Där kommer den. Här kommer Waymo-bilen körande. Den ska försöka ta sig in på motorvägen. Ni ser att den blinkar. Det är väldigt mörkt, men den försöker ta sig in. Och här stannar den vid den heldragna linjen och väntar. Den här bilen är snäll och stannar och vill släppa in den. Men den förstår fortfarande inte att den kan köra. Därför att det finns en risk. Hur programmerar man risk? Hur vet man när man kan köra? Det visar sig att det här är ett svårt problem. Det är svårt att programmera risk därför att vi tar risk hela tiden. Och det är svårt att förstå intentionerna hos andra människor. Vi kan nämna i sammanhanget att Waymo, som de heter, Googles autonoma bilföretag, nu ska vi se vad var det jag tänkte säga här. Tappade jag tråden, tror jag. Jag får återkomma till det. Tråden kanske kommer tillbaks. Okej. Okay. Just det. Ytterligare en aspekt på den här komplexiteten då. Det vi försöker göra här är ju på något sätt att härma människor. Människor kan köra bilar. Människor, vi har i botten så har vi ett väldigt bra styrsystem. Vi har vår cerebellum som är motorstyrningen. Vi kan koordinera armar och ben.
Det har vi i kroppen. Vi har det som Kahneman kallade för att tänka snabbt, tänka långsamt. Vi kan lära oss att utföra reflexer. Vi kan bromsa reflexmässigt snabbt. Vi uppfattar situationer snabbt. Och vid behov, det händer någonting väldigt konstigt, så har vi en förmåga att generalisera och tänka ofta utanför det vi har lärt oss. Det finns ett exempel från Waymo där de kör sin självkörande bil och helt plötsligt stöter de på en kvinna i en rullstol, i en elrullstol, som på vägen jagar en anka. Och bilen stannar då, för den vet inte riktigt vad det är, den känner inte igen det här. Men efter ett tag så har kvinnan med ankan försvunnit. Ja. Och för att illustrera det här då, så skulle jag vilja visa på en liten analogi här. Det man kan säga är att den här typen av de här två första delarna kan vi idag programmera. Det, och det motsvarar egentligen de typer av styrsystem vi har idag. Vi kan koordinera ett antal motorer. Ni såg jongleringsroboten till exempel. Däremot så har vi ingen möjlighet, vi vet inte ens hur vi programmerar och generaliserar. Det är också en av utmaningarna för artificiell intelligens. Det kan vara väldigt duktig på en sak, spela schack med väldefinierade regler. Det kan vara duktig på något annat spel. Men om vi går utanför reglerna då, vad händer då? Den här generaliseringen saknas. Och låt mig göra en liten demonstration. Jag tänkte illustrera min cerebellum. Nu använder jag min cerebellum och det här kan man då träna upp på en halvtimme. I början så är det mycket återkoppling och sen blir det framkoppling. Det intressanta är att om jag ökar på antalet bollar, det här tar en halvtimme att lära sig. Hur lång tid tror ni att det tar att lära sig 5 bollar? Många år tar det. Ett försök till. Mycket ljus här. Det tar många år och det har att göra med begränsningar i våra motorer, i våra celldon och vår snabbhet. Men jag är fortfarande inne här på, jag är fortfarande på den här nivån, cerebellumsystemet. Om vi nu tar den här analogin och går upp en nivå. Annika, kan du kasta mig en boll tror du? Nu ska vi göra ett litet AI-experiment här. Annika, kasta mig en boll högt upp i luften. Sådär ja. Och det där kan vi kalla för AI, för det var ett antal olika uppgifter som vi löste i ett samarbete. Men om vi nu antar att jag står här och jonglerar och någon kastar en boll mot mitt huvud. Det är liksom helt out of context. Och jag ändå som människa kan förstå att jag kanske borde släppa bollarna och flytta på mig. Då är jag på den översta nivån. Och det kan vi inte programmera idag ännu. Okej. Så för att sammanfatta de här utmaningarna jag har pratat om. Vi har den komplexiteten i omgivningen, osäkerheten i det vi ser i omgivningen, i vad som kommer att ske. Vi har en massa komplicerade funktioner och sensorer och datorsystem. Jag berörde den här utmaningen i att kvantifiera och resonera om risk ute på vägarna och intentioner hos andra saker på vägarna. Och sen hade vi det här med förmågan att generalisera. Och det är så att säga tre av de stora utmaningar som fordonsindustrin brottas med. Men det finns också en massa andra frågor och icke-tekniska utmaningar som gör det här området så spännande. Den här bilden, först vill jag bara visa, om vi pratar om självkörande fordon så är det i sig inte en bransch. Vi kan ha självkörande små robotar i ett tillverkningssystem. Vi kan ha små robotar uppe på Mars. Vi kan ha lastbilar eller vi kan ha gruvor och vi kan ha vanliga bilar. Det finns en massa olika branscher med olika villkor och affärsmodeller. Men förutom de tekniska problemen så berör det här snart sett allting som finns i samhället. Det har att göra med lagstiftning. Det har att göra med försäkringar. Det har att göra med hur vi betraktar risk. I dagsläget så har vi ju en nollvision i Sverige, men det är ändå
tror jag, cirka 300 personer som tyvärr dör per år i trafiken. Hur många olyckor? Det kommer att ske olyckor med de här självkörande bilarna. Var lägger vi ribban? Hur många får dö på grund av sådana olyckor? Där finns ingen ribba idag. Och de här, ja, det påverkar liksom hela, när vi inför de här autonoma bilarna så småningom. Bara om man tittar på i de städer där det finns mycket serviceföretag, Uber och Lyft och andra som har taxitjänster, billiga taxitjänster, vad händer? Trafiken ökar, det blir trafikstockningar. Vi inför nya system, det kommer att påverka hela samhället. Och det kommer också påverka organisationerna som utvecklar dem. Ja, och då kommer en intressant fråga. Vad är det som driver den här branschen? Vad är det som driver framtagandet av självkörande fordon? MIT har en undersökning som jag tyckte var intressant. Där man har försökt att sätta ett värde. Och då har man tittat på transporttjänster, att transportera människor och gods. Man pratar om vansinnigt mycket pengar. Och varför? Ja, vi transporterar mycket saker och människor. Och de som kör, det är en stor del av kostnaden för lastbilar. Och en del företag har svårt att få tag på förare också. De kan inte växa. Försäkringsbolag lär sätta ett pris på människors värde. Det är svårt att göra, men det här har man försökt att göra det. Och det intressanta är att man ser i varje fall att transporttjänster är så att säga, den stora summan i det här. Fordonsindustrin tenderar att prata om att vi ska rädda liv. Men jag tror att vi ska åkalla Konfucius här, och det har jag gjort. Och det som pågår är inte något annat än en guldrush. Och den är intressant av många olika skäl. Den pågår i den här branschen och i andra branscher också. Och varför kallar jag det för guldrush? Ja, om man nu tittar på det som pågår i fordonsindustrin så är det häpnadsväckande. Det investeras miljarder efter miljarder. Det går miljarder från USA till Kina, fordonsbranschen där. Från Kina till USA. En oändlig mängd företag gör precis samma sak. Väldigt lite samarbeten, branschövergripande, men nya konstellationer. Man gör samma sak. Och jag kan inte annat bedöma än att det handlar om att komma åt de här nya transporttjänsterna. Och den intressanta frågan här är när kommer man att komma fram? Just det, och nu tror jag kommer ihåg vad jag tänkte säga. I början på året så lanserade Waymo sin nya transporttjänst som heter Waymo One. Och det är en transporttjänst som Uber ungefär med självkörande fordon. Men de har fortfarande kvar en övervakare, en supervisor, en människa som sitter där. Så att det är fortfarande testning av bilar på nivå 3 snarare än någonting annat. Vilket visar på svårigheterna som finns kvar. Okej, okay, jag har redan nämnt det här, men som sagt, det är många gräver och försöker och gör samma sak, och det är ganska sanslöst om man tittar på de investeringar som görs. Det är en enorm kamp om kompetens i de olika områdena som behövs. Nya konstellationer men väldigt få breda samarbeten. Och tyvärr är det väl så då att guldet väntar och man tar större risker, risker som man inte känner till, risker som man kanske är villig att ta för att nå det här guldet. Och det innebär sannolikt att vi kommer att få se mer olyckor med självkörande fordon. Dessutom hela det här området är spännande av flera skäl. Det är inte bara autonomi som kommer, utan vi har nya typer av sensorer som kommer in. Vi har
elektrifiering, elbilar, elinfrastruktur. Vi har uppkoppling, kommunicerande fordon, infrastruktur. Och vi har tjänster som är Uber och andra. Och alla de här sakerna, alla de här sakerna kräver ju då insatser. Och alla motsvarar på något sätt en egen guldrush. Ja, och det börjar med tid för mig att avrunda. Annika tittar lite på klockan. Och jag börjar närma mig slutet. Så låt oss komma in på, låt oss komma då från självkörande fordon till att generalisera och titta på flera branscher. Jag sa ju att det här är representativt för många branscher. Så att i självkörande fordon så pågår det här vi pratat om. Det pågår också inom artificiell intelligens som kan tillämpas i många andra fall. Röstigenkänning till exempel, översättning och så vidare. Det här med internet som finns ser vi liknande saker. Det vill säga det är många som investerar i hopp om att först nå till en ny marknad. Och vi kan läsa om artificiell intelligens. Länderna satsar frenetiskt och de stora företagen satsar ju också frenetiskt. Och sammantaget då så är det mycket starka marknadskrafter, delvis oreglerade områden och säkerhet är inte den högsta prioriteten. Det här innebär också att vi befinner oss i ett teknikskifte och det är intressant att reflektera över det. Herbert Simon har en trevlig liten skrift som heter Ångmaskinen och datorn som gör en jämförelse och reflekterar över det teknikskiften. Och han konstaterar att teknikskiften som vi känner till dem hittills, de tar tid. De involverar inte en utan många teknologier. Det utvecklas samtidigt, vilket gör också att det blir svårt att prediktera hur snabbt det kommer att gå, när det kommer att hända. Och eftersom det tar tid och vi är med så påverkar vi också teknikskiften. Vi kan påverka. Vi ska påverka. Och teknikskiften ger dem förstås nya möjligheter och risker. Och avslutningsvis något om risker. Ni känner säkert till den här. En av de dödsolyckor som har skett med självkörande bilar, det här var en Uber-bil förra året. Och det satt en person som övervakade det självkörande systemet. Den personen var inte tillräckligt alert och hade, man kan säga att den typen av system, övervakning är ju väldigt knepig att sitta där och vara alert och kunna ta över från början. Dessutom var det så att systemet gjorde ju då ett fel och missbedömde att det var en cyklist. Förstod inte att det var en cyklist på vägbanan. Här pratar vi alltså om personsäkerhet. En annan problem har att göra med IT-säkerhet. Datorvirus i olika former. Och det här Stuxnet är ett exempel då på en förmodligen avsedd attack mot iranska kärnkraftverk där man ville sakta ner dem eller slå ner dem. Men utmaningen här är att allting blir uppkopplat. Vi är uppkopplade. Elsystemen, vattensystemen är uppkopplade. Samhället blir sårbart. Och blir vi hackade så blir vi också, kan vi inte garantera personsäkerheten. Just det, så för att sammanfatta utmaningar och risker, jag tror att det är väldigt snart klart här. Så har vi då, vi har det jag har nämnt, komplexiteten och sårbarheten. Vi har pratat om olika former av säkerhet. De nya AI-systemen, så kallade maskininlärningssystemen, har nått fantastiska resultat. Men vi vet inte hur man gör dem robusta ännu. Inför vi de här systemen som påverkar de större systemen, en autonom fordon kommer att påverka trafiksystemet. Vi har nämnt kort det här med data och artificiell intelligens, men det blir mer och mer data. Och idag finns det starka kommersiella aktörer som vill åt den här data.
Vem äger data? Vem kontrollerar data? Hur litar vi på data? Hur kan vi resonera om de här? De här AI-systemen är ofta, inte alltid, men ofta svarta lådor. Det är svårt att förstå hur de kommer fram till resultat. Det är en utmaning. Och sen har vi då ännu bredare utmaningar med automation, framtidens jobb och hur allt det här kan användas för en hållbar utveckling. Ja, det finns en intressant citat här. Amaras lag. Och det bästa exemplet jag kommer på med det är just artificiell intelligens. Så människor, det stämmer förmodligen. På kort sikt tenderar vi att överskatta saker och ting. Och ett exempel är kanske självkörande bilar. Alla tror nu händer det. Men Google började med det här för 10 år sedan. Och man kan fortfarande inte släppa dem fria på gatorna. Det tar längre tid än man tror. Men när det händer så blir det enorma förändringar. Och AI är ett annat exempel. Jag hinner inte gå in på det. Men AI har gått igenom ett antal vintrar. Här lovade man alldeles för mycket. Man sa om några år på 50-talet kommer man att vinna schack-VM. Det tog 40 år. Men nu händer det saker och nu väntar man på att man ska kunna komma upp till den här tredje nivån. Och det har vi ingen aning om hur lång tid det tar. Ja, slutord. Så jag hoppas att ni har haft en angenäm resa här. Och för att sammanfatta den resan så några saker. Det är ett pågående teknikskifte. De här förmågorna gör att det finns enorma möjligheter men också nya risker. Och eftersom de här riskerna, marknadskrafterna är så starka så är det väldigt viktigt att vi jobbar med att de här systemen blir pålitliga. Vi måste se till att vi jobbar multidisciplinärt, att de här systemen blir användbara för människor. Ni vet att tekniker ibland vill göra system som är bra för tekniker men som kanske inte är alltid så användbara. Och när systemen blir mer och mer autonoma så ökar bara kraven på det. Idag pågår en hel del okontrollerade experiment och vi borde kunna förstå att det krävs mer och mer samarbete i samhället mellan företag för att undvika onödiga risker och snabbare komma framåt. Livslångt lärande blir otroligt viktigt i det här och i mitt lilla bidrag här hoppas jag är att ni alla kommer nu att börja blogga om det här och har ökat er kanske medvetandegrad något. Och som jag var inne på, det här kopplar då till en mängd samhällsaspekter, lagstiftning, ansvar och etik. Och som avslutningsord då, så eftersom vi alla är uppkopplade och tittar på nätet, källkritik blir allt viktigare. Och så hoppas jag att ni håller ordning på er digitala tvilling. Tack så mycket. Ett stort tack, Martin. Nu så är det öppet för frågor och jag som modererar heter Annika Stensson-Trier. Jag är vice rektor för forskning och också professor i fordonsdynamik. Så det är därför han tittar på mig lite ibland när det var frågor om bilar där. Då så fungerar det så att ni som vill ställa frågor, räck upp handen och sen så istället för att springa med mikrofonen så kommer jag i mikrofonen upprepa frågan igen till Martin. Någon som är villig att börja? Ja. Ja, det är en mångfacetterad fråga. Det finns ju till exempel om vi pratar om gruvor eller byggplatser, områden som inte är reglerade. Ja, förlåt.
Ja, frågan... Jag kan ta den där. Ja, precis. Frågan var där att när man nu går till automatiserade fordon, autonoma system, vad är det som är the big hurdle just nu? Vad är det som man behöver komma över för att komma till nästa steg? Just det. Ja, men det man kan säga är att om man nu till exempel inför autonoma fordon på vägarna, så är den absolut svåraste situationen man kan tänka sig. För vägarna, infrastrukturen, inget är förberett för självkörande fordon. Så att det är en väldigt knepig situation. Man ser att i Kina till exempel satsar man på att bygga helt nya infrastrukturer. Där har man ett delvis annat angreppssätt. I USA är det kanske mer de individuella företagen som jobbar från sin sida. Det finns tydligare affärskrafter så att säga, när man jobbar utifrån vägarna. Så vi kommer att se införandet av de här systemen i avgränsade områden, utanför vägarna och i kontrollerade miljöer. Till att börja med måste man så att säga kontrollera miljöerna. Ja, just det. Precis. Det är ett sätt. Alltså att skilja på trafiken var det. Ja. Ja, nästa fråga. Ja. Just det. Ja. Jag tar frågan nu så att alla hör den först då, att de bussar som har kört i Kista och så vidare har gått väldigt långsamt och nu kommer nästa generation, och frågan var, vad är det som skiljer dem? Första inläggen matchar till förra frågan. Hur gör man för att införa någonting säkert? Ja, till exempel köra väldigt långsamt och väldigt defensivt, och det är det man har gjort. Och så vitt jag förstår har man kört experiment i Kista och de har gått väl. Och därför så har man nu kunnat utöka de experimenten. Men det finns ju, som du säger, miljön och snö kan ju vara nya utmaningar. Men man gör det då genom att ha, i det här fallet genom att försöka kontrollera max hastighet om man har en person i bilen som kan gripa in vid behov. Ja. Ja. Jo, frågan var där att snö är ju ett problem i vårt kalla klimat och det kommer att bli problem, ja, och är fortfarande. De amerikanska bilföretagen testar i Arizona där det finns en stabilt väder och väldigt goda trafikmiljöer. Så att det är ju en möjlig nisch för oss här i Norden att kunna jobba med den typen av utmaningar. Precis, innan jag. Frågan var, finns det forskning på ifall vi vill ha det här? Ja, det tror jag. Det görs undersökningar hela tiden. Och jag har inte följt dem helt och hållet, men jag tycker mig ha sett att för många år sedan man gjorde undersökningar, vill ni ha autonoma bilar? Då var det ungefär hälften som sa ja och hälften som sa nej. Nu verkar det som att det är fler som säger nej. Men så länge det finns starka marknadskrafter så vi måste ju göra oss hörda då på något sätt. Och påtala risker, inte minst. Ja. Reflektionen var just där att det här riskerna som vi ser med terrorister och sådana som kan ta över makten över. Ja. Men vi måste ändå reflektera över att vi har redan kommit väldigt långt. Jag menar, det går att hacka mycket av vår infrastruktur redan idag. Bilarna är redan delvis autonoma, så att många av de problemen finns där redan. Men vi kanske inte är så uppmärksammade på dem som vi borde vara. Mm.
Där frågan var just där att hur ser det ut här? Vi ser Kina och USA som är väldigt starka. Finns det någon nisch där vi i Sverige kan stå starka? Jag tror, ja, det är en jättebra fråga. Sverige är ett litet land, men vi är ju extremt tekniktäta och framgångsrika. Och jag tror att i vissa branscher, till exempel tunga fordon, är ju Sverige överrepresenterade. Vi har både Volvo och Scania till exempel. Och sen är vi väldigt duktiga på att samarbeta. Och vi måste fortsätta med det om vi ska ha en chans att hävda oss. Men det ser väl ändå ganska positivt ut. Vad säger du, Annika? Absolut. Nej, men vi har mycket, som du sa, även det här med kallt klimat och olika delar har vi mycket att tillföra. Och vi är också duktiga på det här med samverkan. Att om vi ska prova, och då ska det ju vara, alltså vägarna ska fungera ihop. Tillsammans med fordonen, tillsammans med människorna och så vidare. Och vi är en befolkning som historiskt i varje fall har vågat prova mycket. Och att vi har kunnat då fråga också, vad tyckte vi om det här och vidare. Kunna ha det kontrollerat som kan vara liksom en testbädd för att prova en ny teknik. Där vi kan ha en styrka utav våra traditioner och hur vi jobbar. Det var en fråga till här, ja. Okej. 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 Det som kom upp var, ja, var något som debatteras nu här i publiken om en skröna om Teslas vd. Ifall han har gått över till en annan, ja, sida. Det var ett väldigt bra inspel. Vi pratade om det här med källkritik här. Det, ja, är, det är inte lätt att veta vem man kan lita på, nej, idag. Ja. Ja, precis. Frågan var där att ta steget till full autonomi, att om fordonstillverkarna ska våga ta hela ansvaret som idag förarna har. Hur långt borta är det? Kommer vi någonsin att nå dit? Ja, för 2 veckor sedan var jag på en konferens i Silicon Valley som handlade om personsäkerhet för självkörande fordon. Och då var det mycket diskussion om just det här. Och nu har man har börjat inse att det kommer att ta längre tid. Men många, en del biltillverkare i varje fall har, om jag inte missminner mig, så hör Volvo personvagnar dit och sagt att man har sagt sig att vi tar ansvar för vad våra bilar gör. Men det hänger ihop. Det är en komplicerad fråga, för det har att göra med skyldighet och lagstiftning och försäkringar förmodligen. Så att den frågan är nog inte helt löst. Och det är delvis en oreglerad bransch. Det skiljer sig väldigt mycket från flygbranschen och medicinsk teknik till exempel. Ja, sista frågan vi har dragit ut lite över tiden. Ja, frågan var just det här med det tragiska olyckan med Boeing med självflygande plan, om det har med det här att göra. Ja, jag kan inte svara på den specifika frågan, men om man jämför med den här skalan som jag visade, vi pratar om olika nivåer, moderna flygplan ligger i princip på nivå 3. Det vill säga flygplanen flyger själva, men det är piloten som är ansvarig. Och man har haft utmaningar i flygbranschen just därför att styrsystemen är väldigt komplexa. Och när någonting går fel är det svårt för en människa att förstå situationen och snabbt ta över. Å andra sidan har ju flygbranschen verkligen gått före och verkligen systematiskt jobbat för att minska antal olyckor. Det är oerhört säkert att flyga. Men det är väldigt komplexa system, och nu är vi på väg att införa dem i en bransch som inte är på samma sätt reglerad och kontrollerad. För det vara avslutande orden.
får tacka Martin så jättemycket. En applåd. Och